skadad som fan. Okej, vart fan är han då? Huset. Alltså. Ja. Där, kryp mot... Vilket hus? Ja. Just. Fan, funkar de här byggnaderna? Men vart ska du då? Jag ska ju... Där är de. Döda! Han dödade mig! Wow. Vi var ner en granat i dem också. Vi var alltså. Han dog nu. Han hade ett hopp. Är det med som har kvar? Han, motståndaren. Han knockar. Hur många har vi knockat tror jag? Två stycken. Tre är på vägen alltså. Ja, den såg jag inte. Ja, jag ser han. Fick sista tror jag. Var är han? Ja, du fick han. Ja, du? På oss? Ja, jag ser. Close. Det fan hur de siktar egentligen. Hoho, jävlar vad han... Jävlar, han ser åter så sitter med öppen mitt. Nej, längst upp där vid huset. Ja, jag ser. Aj, helvete. Han är knockad. Ja, han ser. Han är jättelåg. Ja, du måste lära... Oj, skott. Det var sista snubben. Bra. Nice. Jag har folk här uppe. Ja. Bra. Vart blir han knockad? Uppe vid kyrkan. Jag ser en. Är de inne i kyrkan? Nej, vi är huset utanför. Där fick jag en! Det var insta! Den vill jag inte. Jag bygger en till red zone här. Jag såg någon... Tre kvar. Ja, knockar en. Det är kyrkan som följer på en granat i det. Jajamän. Hur fan får du tag i alla? Jag hade en. Jag satt 16 stycken tror jag. Ja, det är det jag menar. Det är två stycken framför dig tror jag. Knocka en. De är precis framme där. Kastade nade mot dem. Han landar på fel sida och... Ja, det är du! Grymt jobbat! Han snodde min lock. Det är vi och tre till. Jag tror vi har två i byggnaden till höger och en i byggnaden till vänster. Ja, jag såg en i trevånings... Eller tvåvånings med tak, om man säger så. Han på höger. Ja, vi har en på taket på den. Fan, jag träffar alltså. Han fick med nejden där. Han är uppe på taket nu, jag pikar. Ja, jag är med, jag ser han. Knocka han. Fick mig. En poäng. Vi är sista. Ja. Taket. Stora.
Jag fick han huvudet en gång nu. Kommer du... Jag är ju safe om man kan rösta. Får du kvar i Lars då? Ja, han verkar ha röstat sin polare. Mm. Får du med sig, Jakob? Kommer det Nate? Vilken... Han är inne på. Nej. Vem är Nate? Va? Andra. En kvar på taket. Där du. Nice. Där du. Jag tror min nära startar annars. Han annars. Han annars. Bil är det? Flygplan eller vad är det? Bil. Han nere vid droppet ligger ju mycket goda grejer i alla fall. Oh, han var här. Oj. Vad är det till? Han är på mig två stycken. Kom igen, Jakob. Upp i däck. Upp. Jag dog. Jag hade nog satsat på klätt i min lite trevande års där, Jakob. Oh, vilket skap! Jakob, hur går det? Aha, nej. Nästan. Ah, jag knockade henne. Han måste sänka tillbaka då. Nej, hur var det visst? Plats där bak. Mm. Det är inte. Alltså wow, vilket jävla krek han är. En jävla hora. Fan vad den bilen står still. Mm, nu ser den. Jag har den bakom och följer fenen. Yep. Han har följt en gång. Nice. Skjuter vi? Ja. Nej, jag kommer bli riktigt med locken. Tredje. Döda en av dem. Där har du en till på vänstersidan. Jävla rösonsbyggare. Jag vet fan inte var jag är uppe längre. Jag förstår det. Det är du! Där nere var det. Fuh, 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 fuh.